så får jag inte säga det, så säger jag. Det känns som att man blir en copycat. Så jag kan inte gå runt till alla P12 och bara ursäkta. Det kan vara tantiga som jag tog det på varje. Hejsan allihopa! Oh my god, så har jag blivit. Hejsan allihopa, idag är det fredagen den 16 eller 17 maj. Klockan är 1, jag har varit hos frisören och färgat håret sedan i morse, så jag är glad. Och på agendan idag så står det ju, som ni visste det. Nej, vet jag knappt själv eftersom jag var på väg hemåt och glömde att jag var tvungen att åka iväg. På agendan idag står det inte så jättemycket. Jag ska bara göra typ hemmasysslor. Och imorgon åker jag till Helsingborg, så jag tänkte att ni får följa med på det. Jag ska träffa min kusin och hennes sambo och deras lilla valp som har blivit jättestor. Och han är så söt. Och jag älskar hundar och vill gärna köpa en hund. Så Lillos dom, jag är jätteavundsjuk om vi ska vara ärliga. I Malmö kan de inte köra bil, så ni som flyttar hit övning kör i den här stan först innan ni flyttar hit, för att nej, ingen kan köra här. Och jag ska hämta min far idag, så det får jag inte glömma, för att han kommer från Kina, eller han kommer inte från Kina, han har varit i Kina och kommer till Sverige tillbaka från sin jobbresa, så han ska också hämta. Jag ska visa mitt hår sen. Nu ska jag iväg och köpa en kameradel till min andra systemkamera, eftersom jag måste filma, eller måste, jag har själv valt det. Jag ska filma en sak nästa vecka, så att jag behöver en mic. Så det är det jag ska köpa. Nu ska jag koncentrera mig på vägen. Extra noga eftersom alla idioter som kör i Malmö. Så hörs vi snart. Puss på gumpen. Så får jag inte säga, men så säger jag nu. Jag tog ingen förebild, men jag har säkert en bild på mitt hår som vi kan lägga in här. Så här ser det ut nu. Det är betydligt mycket kallare och fräschare, absolut. Men det är mer åt det gråa hållet och det har jag aldrig haft innan. Så det kommer nog bli en vanlig sak. Jag är inte riktigt bekväm än. Vi får se. Det känns som att man blir typ en copycat av Linn Ahlborg, om jag ska vara ärlig, typ. Men, hon är livets grymmaste kvinna, så man ska inte ta det som något negativt, men man vill ju inte att folk ska bara, tror du att du är Linn Ahlborg, eller? Ska man bara, ja. Nej, men jag är nöjd. Mitt hår gick på 2-3 denna gången. Så man fick i alla fall valuta för pengarna, så det var ju skönt. Nu har jag bestämt att det blir en hemmafredag. Alltså egentligen är jag typ lite sugen på att dra ut. Men samtidigt så är jag inte. Alltså jag dricker inte alkohol. Men jag inväntar att hämta min pappa. Och så ska jag laga kvällsmat. Nu blinkar batteriet också. Okej, nu ska jag göra någonting med mitt liv. Men nu har ni i alla fall fått se mitt hår. Oh my god, vad tunt jag är som jag tummar upp på varje klipp.
Klockan är 9:50. Jag har precis tränat klart. Det känns jättebra. Jag har ju varit skadad i foten den här veckan på grund av att jag går i klackarskor för ofta. Så min ena fot la av, så det var jätteskönt att få träna nu. Så jag är nöjd. Alltså det gick inte att filma jättemycket inne på gymmet, för att man får inte lov att filma andra om man inte har bett om tillåtelse. Jag kan inte gå runt till alla P12 och bara ursäkta, är det okej om ni är med i bakgrunden av min video? Det orkar jag inte. Och därför blev det som det blev. Så vi får se om vi fick någon content överhuvudtaget. Nu ska jag hem, dricka vatten, för jag tar inte med någon vattenflaska. Jättedumt. Och så får vi se vad som händer. Nu har jag precis duschat. Men jag duschar inte håret eftersom jag har ju fått duschat hos frisören. Och jag tänkte faktiskt ha mitt täcke i våra tv-rum och kolla på en film. För det är inte lika mysigt att kolla på film i mitt rum på min tv, utan jag vill se där uppe med täcket. Så det ska jag nu, och dricka massa vatten och skära upp lite melon, tänkte jag. Så vi fortsätter vloggen imorgon, och som sagt, jag ska ju till Helsingborg. Så händer det mer då. Men tack för att ni har sett idag i alla fall. Godnatt. God morgon allihopa. Nu är det en ny dag och det är den 18 maj och det är lördag. Och jag har sminkat mig. Jag testar såna fake freckles. Tyckte det passade till den här outfiten idag. Eller till min feeling idag. Jag har en jättebasic outfit. Jag har bara en vanlig vit hoodie. Och en orm. Skinnkjol, och jag ska sätta på mig lite smycken. Jag ska äta lunch för att klockan är 2:20. Och mitt tåg går klockan 3. Så jag måste få in mig någonting. Och sen bär det av mot Helsingborg. Vi kör nu, starta dagen. Fram till Helsingborg nu. Skitställt att vlogga här. Så nu ska jag gå till min kusins jobb. Jag var nyss inne inom en butik för att testa ett par skor. Så hon skulle lägga upp eller lägga undan min storlek, så kommer min kusin gå och hämta dem sen. När de kommer. Nice. Så nu ska jag gå in dit och kramas. Ett eget stativ. Nu ska jag bli intervjuad. Influencer life. Nej, nu ska jag bli intervjuad för mitt skolarbete. Så vi hoppas att jag sköter mig och svarar bra. Kan jag säga hur långt det är? Ja.